Hej, god morgon. God kväll! Wie geht's? Detta är lov- och sminkrum. Och här händer det mycket viktiga saker som till exempel smink och klädbyten. Här har vi då alla varsin låda. Ni ser här till exempel Clarence, Kristoffer, Jonas, Anders och så vidare. Och här har jag min låda som för tillfället innehåller kalsonger, strumpor, hörlurar till min lille son, deodorant och luktar gott. Viktigt. Här sitter alla och sminkas. Och det är här det händer. Det är väldigt viktigt med smink när man blir så gammal som jag och mitt band är. Lisa heter hon som brukar sminka oss och så här fint har hon det här. Det här är för övrigt ytterst viktigt. Det är mina hörtelefoner som jag har på mig på scen. De stoppar man in i öronen. Rött betyder höger. Så kör man in dem så slipper man beblanda sig med verkligheten, för då lever man i sin egen lilla värld. Så här med vad man sjunger och så. Och här har vi våra kläder. Delar av kläderna. Dagens kläder är detta. Skjorta nummer 1. Och skjorta nummer 2 för mig. Tycker om när du tar på mig. Och det här är Anders, tror jag. Det här är Clarence. Och fingrar förstruttar, alla tidningar står det. Jonas. November överallt. Det här är Kristoffers bikini. Den är väldigt viktig för honom. Så den lägger vi lite så där så. Skivan är inspelad i min studio och producerad av mig och Clarence och Per. Vad sa Per när han kom till er? Vad sa han? Var ska jag ställa alla mina skor? Nej, men han hade med sig 10 par skor och hamnade ute i den skånska gyttjan. Och ja, jag tror det var det första han sa. Och här har vi lite mer. Det är mest skräp. Det är till exempel mina skor. Och här är min väska. Här har vi mest motortidningar som vi ser. Mer motortidningar. Det är sånt som jag gillar. Ja. Bilar och lite musik. Kul. Här sitter delar av den innersta kretsen. Här till exempel Helena sitter här, så ser hon ut på nära håll. Det har varit jättekul. Nu skulle man haft en liten paus och sen göra 15 spelningar till. Hon sjunger och så. Och dansar och har sig. Och det här är Anders Alin. Han är helt asocial, han håller på med sin maskin hela tiden. Det var ju bara meningen att vi skulle göra en liten spelning när skivan släpptes. Sen så växte det till något ofantligt. Så det var ingen har ju varit beredd på det här och det är ju det som gör att det blir kul. Jens är detta som spelar trummor. God dag. Han har alltid sitt pass på sig så att han ska bli mistaken for the local dealer. För typ av karaktär. En snorunge fast 44 år. Trevlig sådan. Det som är bra är väl med den här skivan som jag gjort nu är väl att den låter lite skruttigare och inte så fixad. Ja, lite mer hemmagjort och det tycker jag om i musik överhuvudtaget. För alla känslorna var det ingen av Clarence eller mig eller Per som tippade på. Vi betraktade den som en kul liten bagatell i ett hörn på skivan. Jag tror vi hade 6 singelalternativ före den. Och vi blev jätteförvånade när alla andra sa att det var singel. Jag tror om det var Clarence som sa att det är 14 låtar på plattan. Det finns 13 singelalternativ. Alla utom, här kommer alla känslorna på en och samma gång. Och jag började hålla med honom. Och nu känns det uppenbart att den var singel, men nej. Här har vi 2 väldigt viktiga människor. Lisa som sköter sminket och Oskar som sköter monitoranläggningen på scen. Goddag. Utav de 2 så hade ingenting funkat. Det var intressant att se vad som hade hänt om de hade bytt jobb. Det är en utmaning. Ja, då hade inte varit så här snygg i alla fall, jag lovar. Alla dessa människor runt omkring är otroligt viktiga. Utan dem ingen Per Gessle på hitlistorna. Stage right heter det här på högra sidan av scenen.
alla gitarrer och rekvisita och lite sånt där finns. Och mixerbordet som sköter allt ljud som är på scen. Och här sitter Falken, min gitarrkille. Och sköter allting. Här är texten till Segla på ett moln till exempel. Och mina plektrum. Och det är han som hjälper mig byta. Så jag får rätt gitarr till rätt låt, rätt munspel till rätt låt och allt sånt. Vi byter gitarr 17 gånger på en kväll. Hur många låtar? 24. Den vita tejpen, det är för att man ska trilla ner från scenen. Det är en kant förstås, som man står och håller på här och sexar sig inför publiken så vet man var man befinner sig. Så att man trillar ner och dör. Det vore lite jobbigt, speciellt om det är betalande publik som i närhet. Under detta så är det Clarence Övermans prylar. De ligger där för det ska inte synas och det ska inte bli smutsigt. Clarence Överman. Han är förutom en stor Hammarby-fan också en väldigt kompetent tennisspelare. Men han har inte en jota aning om musik. Nej då, han är producent till allt som jag har jobbat med sedan 1980. Nej, den började vi jobba 86. Ja. Allt som jag har gjort sedan 86 har han producerat. Det är en rolig resa att vara med på. Det är kul att jobba med Per också. Det är väldigt enkelt att jobba med honom. Det är inte så mycket tjafs. Vi är klara med allt sånt där. Eller det har egentligen aldrig varit något tjafs, men det har alltid funkat bra. Jag är mest fascinerad över att han kan komma upp och liksom förvåna sig själv och skriva låtar på samma 3-4 ackord om och om igen. Och att det blir så bra utan liksom att tröttna på det sättet att skriva. Men det är fantastiskt. Where would I be without him? Det här kan man också se om ni tittar på alla de här lamporna. Vi har ju egentligen en sorts lampor bara hela turnén. Vi har överallt utan en ring uppe som går att fälla ner. Under en låt som heter Spegelboll fälls det ner och blir en stor spegelboll. Under en spegelboll. Det enda som behövs nu är publik. Här är det ju ett medianvärde av Sveriges befolkning på varje konsert. Men vi stod och kollade någon gång jag och Per när det kom in folk, så var det liksom det är från ett segment över varje ålderskategori. Här är det från 5 till 50-60 liksom. Jag gör ett spelprogram innan varje konsert. Och så efter då till exempel innan första extranumret så bestämmer vi om vi ska spela alla extranummer eller bara vissa. Och sen så brukar det oftast bli ytterligare ett extranummer då. Då bestämmer jag samma sak där. Så att vi brukar stå, det beror lite på hur hes man är och hur publiken är och hur bandet mår, om det är blåsigt eller om någon som det känns jobbigt av någon anledning. Så att vi försöker hålla allting vid liv hela tiden. Försöker hålla lite spontant så inte man blir fast i någon sorts maskineri. Det är ju trots allt så att folk reagerar väldigt likadant på. Det finns ju liksom givna ställen där folk överallt beter sig likadant. Så det är väldigt lätt att det blir stereotypt egentligen. Men vi försöker ändra på det och flytta om låtar lite och sådär. Och överraska oss själva och se till så att vi kan göra fel hela tiden. För att då står man på tårna. Hur är Per som scenperson? Ja, bakifrån är han asbra. Hur han är framifrån vet jag inte riktigt. Han är säkert bra därifrån också. Publiken verkar gilla det.